Hallå! Under flera decennier har de dramatiserade stadsvandringarna pågått här i Strängnäs under somrarna. Men i somras, då blev det inga stadsvandringar. Som tur är har vi en ny sommar att se fram emot nästa år. Oj, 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 man ska springa här hit och dit. Men vad är det som låter här då? Va? Det är det värsta jag hört. Är det här det låter? Men mästerlar! Vad gör du? Ingen sommar, ingen Gustav. Så, kom ut här nu. Kom nu här. Men det är ju inte tyst ändå. Vad är det som är här borta då? Men lillpigan, har du gömt dig här inne? Vad gör du för någonting? Det blev ingen sommar. Blev det ingen sommar? Hulda, ta ju aldrig slut det här. Va? Vad gör du här? Det är så sorgligt. Vad gråter du för? Det blev ingen sommar. Nej. Och här står du, Eskil. Och du flinar istället. Ja, men det här är ju första gången på 28 år som jag inte har blivit stenad. Jaha. Det är jätteroligt. Ja, det är klart. Men titta, där är ju folkapelle också. Hej! Då sitter ni här för er så ledsna. Jag bjuder på glögg. Kom, så ska vi ha glögg. Och korken är slängd. Ska oss alla och er alla en god jul och ett gott nytt år. Och nästa sommar, då ses vi! Och viljen i vi.